Problemet är att vi har en jättestor lärarbrist i Sverige och antalet studenter på lärarhögskolorna räcker inte alls till för den stora brist vi har. Och då är det rätt viktigt att de lärare som redan är anställda i svensk skolan, om de kan koncentrera sig på enbart på att genomföra undervisning, förbereda och genomföra lektioner och slipper att göra rader av kringarbeten som andra egentligen kan göra, då kan vi ju använda den befintliga lärarkåren mycket bättre än idag. Finns det tillräckligt många lärarassistenter? Idag finns det ju inga, men det jag tror inte det är svårt att rekrytera, utan det är en attraktiv arbetsmiljö att vara i skolan. Men alltså det är ju, och då skulle de kunna avlasta lärarna med att vara rastvakter på skolgården, att vara matvakter i matsalen, provvakter vid prov, att kolla upp elevernas frånvaro. När tre elever saknas på morgonen, det är ganska mycket arbete att reda ut var är de, man ska ringa till föräldrar och så vidare. Och att hjälpa lärarna med alla de här kringuppgifterna som många lärare uppfattar tar mycket tid från undervisningen. Och du vill också höja antagningskraven på lärare till utbildning. Har vi tillräckligt så att det kommer söka fler lärare då? Alltså det är ju en målkonflikt. För å ena sidan vill vi ha fler lärare och å andra sidan så vill vi också ha mycket bra, duktiga lärare. Och då, den nuvarande regeringen gör så att de bygger ut antalet platser på lärarhögskolan men har ganska låga antagningskrav. Och problemet med det är ju att okej, man kanske fyller klassrummen med lärare, men de lärarna kommer ju själva att ha ganska svaga kunskaper. Och det är inget bra för kvaliteten. Utan jag menar att höjda antagningskrav men samtidigt då högre löner och förbättrade arbetsvillkor, det är den vägen vi måste gå om vi i framtiden både ska ha fler lärare och också lämpliga och skickliga lärare.